I förra avsnittet fick ni se mycket dramatik och mycket strul med bilen. Det börjar med sträckseger direkt på lördagsmorgonen och upp i ledningen. Leder teamklassen. Det var nog ett tag sedan 240 ledde en SM-tävling. Garanterat. Vad är problemet? Gearkassa funkar inte. Men redan sträckan efter började kopplingen strula. Och vi tappade 25 sekunder. Nej. 15 sekunder upp till ledaren Linus Månsson. Men vi tog 4 sekunder på SS6 och vi känner vittring. Om ni tycker att den förra videon var dramatisk så är det ingenting jämfört med denna videon. Så missa inte denna nu. Häng med till slutet då allt ska avgöras på den absolut sista sträckan. Dags för SS7. Efter lunchuppehållet så var vi verkligen på tårna direkt och vi hade en bra känsla i bilen. Omgående från start. Har du handbromsen? 10. Men vi dras fortfarande med vår strulande koppling 5, så därför hjälper 4, Stefan mig med 3, handbromsen. 2, 1. Kör till vänster 3 minus. Kör. Till krön. Håll höger. Till krön. Håll vänster 80. Höger 6 till stort krön. Ner 30. Vänster 2. Till krön. Till vänster 5. Upp. Pass upp. Höger 3 minus och krön. Smal exit. Höger 5 plus över krön. 40 och sen 40. Höger 2, clean till sen vänster 2. Plus 80. Vänster 6 över krön. 100. Höger Vi åkte 4 snabbt plus, och effektivt, men mot slutet började nästa problem. 100. Fan, är mål snart eller? Kort vänster 4 plus 100. Vänster 5, 60 och höger 4. Höger 4. Tappa styrningen, tappa servon. Nej! Jo. Tappa servon. Det kanske blir läckage. Det känns som det, för det blir sämre och sämre hela tiden. Fan, det ska krabba hela tiden. Det är helt sinnessjukt alltså. Nu blir det fan som man bryter ihop snart. Vi sätter dock en galet bra tid. Sträckseger och tar in 11 sekunder på ledaren. Kör fram ställ därefter. Vi måste kolla detta först. Skynda ut ur bilen och se vad felet var. Första tanken var att ta samma som med Anderslöv. Skjut en packbox i styrväxeln. Vi ser bara massa olja i motorutrymmet. Jaha, det var det rallyt det. Tim, hur mycket mer pallar du då? Ja, jag pallar, men vad fan är det vi ska göra då? Vad är det vi vill åstadkomma? Ärligt talat. Min första tanke nu är att det är klart att vi kan köra vidare. Men vi kommer tappa minst 15-20 sekunder per sträcka. Vi kanske kan fixa en topp 10-placering med lite tur. Men är det värt att riskera bilen för det? Nja. Men teamet lyckas övertala mig till att bita ihop och köra. Och vi hittar felet. Vad är det läker från? Det är mer lättåtgärdat än vad vi först hade trott. Det läcker från kopplingen till servopumpen. Ingen servo. Tömma ut all olja. Tömma ut all olja. Ja. Ja, så du servon är tom.
Nej, vi ger fasen inte upp utan nu jäklar. Vi satte en så jäkla kanontid nu på sista sträckan. Tog in över 11 sekunder och nu bara 0,1 upp till ledning. Jäklar vad gött. Men vi har ingen servo. Men vi gör det här för er. Vi gör det här för teamet. Vi tänker jäklar inte ge upp. Det är inte kört än. Vi har hittat felet nu på varför det läcker servolja. Och det är inte styrväxeln, tack och lov. Så ganska lättåtgärdat. Nu jäklar ska vi köra SS8 ska vi köra nu. Utan servo. Men det har jag provat förr. Så det ska nog inte vara några konstigheter. Eller jo, det är det egentligen. Men bara köra igenom nu lugnt och försiktigt. Söka ladda på där vi känner att vi kan och orkar. Hålla i ratten. Och inte tappa alldeles för mycket tid. Hoppet lever. Vänster 4 minus. Ja, jag fick verkligen kämpa för att hålla i ratten. Men jag bet ihop. Höger 5 plus. 50. Vänster 60. Höger 5. Öppna 60 och nyper minus. Till vänster 6. 80. Och vänster 3 minus. Vänster 3 minus där alltså 60. Kort höger 5. Till hål vänster minus i vägskäl. Höger 6. 70. Vänster 5 minus till höger 2 minus. Vänster 3. Till höger 6. 400. Höger 1 plus i vägskäl. Jävlar. Ja, oj. Krönt 180. Vänster 5 minus 2. Vänster 620. Höger 4 plus 80. Vänster 5. Ja, det var bra. Ja, gott! Ja, det var skönt. Timmer i mål. Sätter han sån här riktig idiotid till här. Då tror jag han tar det. Körningen i Anderslöv i första tävlingssäsongen utan servo gjorde verkligen nytta. Vad händer? Ja, ingen servo, ingen koppling och ingenting. Och ändå 3 bakom och ni är 3 stycken inom 1 sekund nu. Då är det 3 bakom mig inne. Ja, 3 bakom. Ja. Men du är ju stark. Ja, jag har ju provat det förr. Men tänk Stefan Ahl om han hade kört där. Det har varit en halvtimme efter. Ja. Nej men fan, då lever vi hoppet och vi har hittat felet varför vi inte har någon servolja. Så fan vad gött! In och serva, ni är med där uppe. Absolut. Lyssna här nu. Ja, det gick ju riktigt smidigt. Ja, det där är mycket rock'n'roll i den där. Men är de med så här, tänk om de får en ren sträcka till där. Ja, häftigt. Nu är vi 3 stycken inom 1 sekund i toppstriden. Dags för service igen. Vi upptäckte på de 2 senaste sträckorna att bilen lät onormalt. Det visade sig vara grenröret som spruckit, så fram med svetsen och laga. Bara 20 minuter på oss, så det är full rulle.
Inne på service nu och om jag var imponerad och stolt över mig själv på den tidiga sträckan så är det ingenting mot sista här nu. Nu kör vi utan servo och det är väl ungefär 1 sekund efter ledaren på den sträckan. Jag tänkte nu kommer vi tappa 10, 15, 20 sekunder. Alltså, jag var på väg att ge upp liksom. Jag tänkte nu kasta in handduken men vi tog oss igenom sträckan. Nu har vi hittat felet och vi är 1 sekund efter ledaren liksom. Vi är 3 pass nu inom 1 sekund. Så det är sjukt jämnt. Så nu jäklar ger vi järnet här i eftermiddag. Nu. Men det är 1 sekund upp till ledaren. 1 sekund? Ja. Och det skulle väl kunna fixa. Vad heter du? Trevligt att träffa dig. Och det är nu vi kommer till panikskruvningen vi pratade om. I sista sekund så märkte vi att infästningen till länkarmen höger fram hade lossnat. Fram med svetsen igen. Nu var det verkligen bråttom. Kommer vi för sent ut från servicen väntar 10 straff. 1 minut sen är lika med 10 sekunder straff. Vill du springa upp och se till att det är fri lejd nu bara på vägen? Efter en riktig kämpainsats och bra samarbete fick teamet till slut ihop bilen. Nu får jag svetspräng, det garanterar jag. Kom jag aldrig. Luckade 59. Nej, då ska vi åka hit. Nej, 57. Jag tror det blir 10 sekunder straff. Ja, 57 skulle jag varit inne. Ja, men han har hela 57 fot. Jo, men om allt funkar så kör vi kapp om 10 då. Ja. SS9. 1 sekund upp till ledningen. Kom igen nu. 4, 3, 2, 1, kör! Till vänster 3 minus. Till krön och håll höger. Till krön och håll vänster 80. Höger 6 till stor krön ner. 30 och vänster 2. Till höger 6. Öppna och nyper 5. I vänster 6. Öppnar och nyper. Till krön, till kort vänster 5, upp, till passar upp höger 3 minus, över krön, håll exit, 50, höger 3 plus, nyper 2, öppnar nyper 2, till vänster 4 över krön, 80, höger 5 plus över krön, 40, och sen vänster 2 över krön, sen vänster 2 över krön, 50, höger 4 minus, 70, höger 4 plus över stor krön, och höger, kort. Höger 4, 40 och vänster 4 minus halvlång över krön 40 och höger 4 plus 5. Till vänster 5, 80, vänster 5 minus öppnar, till höger 3 plus halvlång över lite krön 120. Höger 5 minus, över lite krön, 100. Vänster 5 minus, 300. Kom igen. Höger 6, över lite krön, IC. Höger 5 minus, lång, 100. På vänster plus iväg själv. Till vänster 6. I kort höger 4 plus. Till vänster 3 plus sten inner 100. Höger 5 över krön 70. Vänster 6 och höger 2 minus sten inner 80. Sten inner 80. Krön och höger till krön. Håll mitt 30 och vänster 3. Kings 120. Höger 4 övre väg och vänster 3 minus. Till höger 4 Går in lite sämre väg. och vänster 5 100. Och höger 2 100. Höger 2 borta. Till vänster 4 minus. Öppna 30 och nypet kort 3 plus 60. Och krön höger 2 minus här till vänster 3.
Stort Yes, krön. får igång den igen. Till Tappar bara höger lite 5 grann. halvlång. Till krön och vänster 60. Och vänster 3 minus över krön där uppe. 40. Höger 3. Öppna och nyp med något. I kort. Vänster 5. 40. Och vänster 2 plus halvlång. Här. Till krön och vänster. Till krön och höger. Till scen. Vänster 3 minus öppna och nyp med 5. I kort höger 5. 50. Kommer höger 4 plus öppna och nyp med 3 plus smart. 50. Kings 50. Höger 5 minus. Vänster 6. 50. Höger 6 halvlång 60. Och vänster 4 plus över krön. Till krön. Till höger 6 och både höger 1 strått. Till vänster 6. Till höger 6. Över krön med lång 200. Vänster 4. 100. Krön 70. Höger 5 förbi vägskäl 120. Höger 4 minus 80. Krön 60. Vänster 5 minus nyper 4. 120. Chikan. Och vänster. Till höger 6. Till krön i vänster 5 och vänster 300. Vänster 4 till höger 4 plus 80. Vänster 6 över krön 100. Höger 4 plus i vänster 5 plus 100. Kort vänster 4 plus 100. Vänster 5 60 och höger 4. Vänster 5 60 och höger 4. Vad jävla vägbytet bara. Ja. Fan vad gott det gick. Helvete. Det håller på att glappa med intercomet. Ja, jag hör det. Ja. Det var det problemet nu igen. Jaha. Fan vad bra. Ja, det är samma Tim. Ja, vi gör vad vi kan i alla fall. Det är ju inte mer med det. Nu Månsson 55. Kristoffer Jakobsson 56. Så ja. Så vi tog ju 5 på dem där. Ännu en gång är vi uppe i ledning. Vi sätter en riktigt bra tid på den här sträckan. Och vi leder nu tävlingen med nästan 5 sekunder. Men jävlar vad hårt det gick inne på det dåliga. Ja. Jag tror vi skulle välta. Jajamän. Den här jävla SXS-körningen har gjort nytta. Men det hade ju några raggarsladdar innan vi tappade tid. Ja. Men det är liksom det är sånt som händer när man kör bakhjulsdrivet. Ja. SS10. Nu ska vi utöka ledningen. Snabb Volvoväg som vi vet passar oss.
Riktigt bra känsla i bilen nu. Riktigt god attack. Men så händer detta igen. Nej. Nej. Ja, jag håller med föregående talare. Nej. Nej, hur fan med! Ja, det var det. Ja. Jäkla koppling alltså. Funkar det ibland inte. Nu bara låsta i bakhjulet. Ja. Skulle bara smygt igenom lite fint. Men det är skitsvårt att komma runt. Tack! Nej, attans med. Det blev ännu ett motorstopp. Alltså, jag vet inte vad som hände. Om jag tryckte ner kopplingen så låste sig hjulen. Eller så funkar inte kopplingen alls. Alltså, någonting blev fel. Jag måste ha en fungerande koppling när jag ska ta hårnålar. Annars blir det dumt. Tyvärr. Vi la bort segern där. Vi tappade väl en 15 sekunder, 20 sekunder. Jag vet inte riktigt. Vi har 7,1 upp till täten här nu. Nu ska vi avsluta detta på topp. Hoppet lever. Nu jäkla tar vi i. Det är ingen omöjlighet. Nu ger vi järnet. Idiotattack deluxe. Armbromsen nu.
Kom igen nu då. Jag har aldrig någonsin tagit i så här mycket en rallybil. Jag blev helt torr i munnen av allt adrenalin. Fy satan! Oavsett hur slutresultatet blir nu så är vi nöjda med vår prestation. Vi var i extas efter sista sträckan. Det är så jäkla kul med rally. Fan, vilken rally det var där! Jävlar vad det var ju! Vi gav publiken sitt. Vi gav publiken sitt. Fy fan vad gott. Din jävel. Äntligen fick vi sladda av oss lite. Fy fan vad kul det var. Hur fan vad häftigt! Jag attackerade. Det var så jag höll upp knäna inne vid bron där, vet du, vi slickade jävla trägrunkan. Har vi haft kul? Ja, Ja, så in i helvete. Helvete. Åker vi bara ner där? Nej, vi åker dit först. Ja. Då åker vi till 2 meter. Sanningens ögonblick.
Hej Per! Tjena! Du, Tim, är det en ny kille vi ser den här helgen eller? Fram till denna sträckan alltså. Fy satan vad det gick brett nu alltså. Jag vet att du bara är 2,6 från segern. Skämtar du? Ni måste läsa på bättre innan. Ja, Linus Månsson fick problem med att tappa minuten här inne. Oj. 2,6 är det från Emil som vann. Shit, ja då skulle vi nog inte sladda så mycket. Alltså vi sladdade nog bort oss, ärligt talat. Ja, det kan jag tänka mig. Alltså det där, ja. Ja, det gick tappet där inne. Ja, men det är bra. Men respekt, vi glömmer det. Mängder med tekniska problem. Ni är på pallen grabbar i SM. Ja, vi får se. Det kan vara så att vi får en tidsbestraffning. Ja, det ska vi ha, ärligt talat. Okej, varför? Ja. Vi var 3 sekunder senare in till Teko in från den sista servicen. Ja, som sagt, vi hade ett tidsstraff att vänta. Det visste vi om. Vi hann tyvärr inte klart med bilen i tid utan sista servicen. Vi var 3 sekunder senare. Om jag säger ordet succé, vad säger du då? Ja, det gjorde nog det succé nu i sista vändan tror jag. Fy fasen vilket larm vi hade alltså. Det var riktigt häftigt var det. Du kan nog räta ut den här kofångaren. Det var något som skräpar i. Kan du... Ja. Det går att rikta till den, värma den med lite värmepistoler. Nej, dina nya byxor. Och efter vi fick tidsstraffet blev vi nedknuffade till en 3:e plats. Men vi är lika glada för det. Tack så mycket. Ja, det får en kram. Ja. Tack. Tack Anna. Tack. Tack. Bra jobbat. Vi är till slut 13,8 sekunder efter Emil Karlsson som vinner tävlingen. Men ändå, det känns så jäkla gött. Dags att packa ihop och åka hem. Ja, då har man fått landa då efter den här helt sinnessjuka helgen alltså. Vilken galen helg, vilket galet resultat det blev. Alltså jag hade inte kunnat tro detta i min vildaste fantasi. Jag sa till mig själv att topp 5, då är jag riktigt nöjd. Men det var väl knappt att jag trodde på det själv. Och nu gick det så här bra som det gjorde. Så, nej det är helt otroligt. Vilket jäkla team jag har. Vilken kämpainsats av allihopa. Och skruva på de här korta serviceuppehållen för att få ihop bilen. Och nej, det är så jäkla bra kämpat av allihopa. Även lite imponerad av mig själv liksom. För det är väldigt mycket känslor. Berg- och dalbana liksom. I ena sekunden ger man upp och nästa sekund så är man i ledning igen. Och så tappar man jättemycket igen på en sträcka. Och så är det bara skit allting. Och sen är man uppe i ledning igen. Eller nästan ledning. Och så åker man in på servicen och då funkar inte bilen. Och så liksom det var så här upp och ner hela tiden. Men jag bet ihop inför varje sträcka och tänkte nu ska jag göra det bästa av situationen. Och det gjorde jag med. Jag gjorde så bra jag bara kunde. Och riktigt stolt över mig själv och över teamet. Och Stefan gjorde ett skitbra jobb. Suveräna noter. Rakt igenom. Det känns riktigt bra. Riktigt bra. Bilen går som aldrig förr. Skitbra jobbat av alla i teamet med bilen liksom. Och vi har fått det så jäkla bra. Så härnäst blir nu då Skillingeryd helgen innan midsommar. Jag tror det är 16 och 17 juni. Så då får ni jättegärna komma och kolla. Och komma och säga hej i tältet. Självklart kommer jag stå i Team Skåarps tält även denna gång. Och så får ni jättegärna gå in och handla någonting på timpab.se. Det är som sagt det bästa sättet att stötta mig i min rallysatsning om man vill göra det. Så många bäckar små. Lite mer pengar, kan vi köra mer rally. Vi kan åka utomlands kanske och köra rally till och med. Det hade ju varit hur fränt som helst. Så timpab.se, laget är påfyllt nu med både tröjor, bilvård, olja, racebränsle, you name it. Det finns lite av varje. Så får ni ha det så jäkla bra till nästa gång. För nu var jag bra. Fy fan som var gött. Ha det bäst. Hej!